Här har vi alltså 5-5 efter 40 minuter spel. Hansson. Olin. Och så passar Olin lite snålt och här kommer Sutkowska. Jättefin räddning från Olsson i turen dock. I stolpen in. Ja, ledning för Polen efter 1 minut och 23 sekunder. Den här returen då. Stegius. Tillbaka den bollen, men det kommer en fot i vägen. Från polacken Storchak. Storchak som återger ledningen till Polen. Julia Storchak. Storchak själv som bryter bollen och sen får hon tillbaka den i djupledslöpning. Hittar den vinkeln perfekt. Där har vi en straffspark för Polen. Och chans. Ja, straffsparken. Ja, stolpen i mål. Vi har 3-3 till Polen. Magdalena Knyszak. Resolut straff. För högt där. Glans bryter nästa boll. Fram mot Jensen. Jansson var det. Här är ändå Polen. Sutkowska, vi har kvittering. 4-4. Patricia Sutkowska. Rinner igenom. Arena. Från Jack. Bra vändning där från Knyszak. Knyszak hittar över. Vi har kvittering 5-5. Victoria Novak. Nummer 5 är det som gör det målet. Den vändningen vänder bort Kirjo. Och sen hittar de passningen över till Novak. Kvar och det slutar 8 lika totalt sett. 5 lika. Svår boll att hantera för polackerna om de hade fått den överhuvudtaget, men då var Stegius i vägen och här kan uppstå läge för Polen och där har vi 1-0 dessutom. Det är Klaudia Kubacek som är han en bra brytning på mittplan och sen är det Glans som blir tunnlad. Här snor Sverige bollen i havet. Glans är det som fastnar där mot Frontschack som får ytterligare en passning. Nytt skottläge. Ja, titta vilket mål det blir. Paula Frontschack, det är 2-0 Polen efter 8. Det är ett tjusigt väggspel. Han tyckte de skulle snabba på. Sutkowska och kompani. Då är det Bitschka med naturligtvis högre upp när man behöver överbelasta lite grann och bli övertaliga så gott man kan. Och det blir man också så pass effektivt att vi har 3-3 och då gör Novak mål. Så det gör vi nu istället. Knyszak med passningen långt ner i banan till Sutkowska. Och in i mitten till en fristående.